denna Susanne Marie Wellerbrink till din hustru? Ja. Tar du Susanne Marie Wellerbrink denna Matteus Diamantidis till din man? Ja. Jag förklarar er nu för äkta makar. Och så vill jag att du säger efter mig. Ja. Jag vill älska dig, Jag vill älska dig. dela glädje och sorg med dig Dela glädje och sorg med dig. och vara dig trogen så länge vi lever. Och vara trogen med dig så Länge vi lever. Ja. Som ett tecken på min kärlek Som ett tecken på min kärlek. ger jag dig denna ring. Jag ger dig denna ring. Ja. Och sen en ring till. Då ska du säga efter mig. Jag vill älska dig, Jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig dela glädje och sorg med dig, och vara dig trogen så länge vi lever. vara dig trogen så länge vi lever. Som ett tecken på min kärlek Som ett tecken på min kärlek ger jag dig denna ring. ger jag dig denna. Det kan man med. Ja, vänta. Ja. Ja. Men man får ge mig en folkman. Och det är present från min mamma. Det var hennes mamma. Oj, oj, oj. Grattis mig gärna. Var det hennes mamma? Det var inte knäppt upp. Det var min mamma och det var hennes mamma. Matteus. Det var inte knäppt upp. Så det var det. Oj. Ja, men det kan man göra. Sorry. Det här är en present från Matteus mamma som har fått den av sin mamma. Το σκέφεσαι από γρήγορα. Εγώ ο Ματθαίος παίρνω εσένα τη Σουζάννα για να συνεχίσουμε μαζί τη ζωή μας, τη γυναίκα μου. Θα φροντίζω την αγάπη μας σήμερα, αύριο και πάντα. Σε εμπιστεύομαι και σε τιμώ. Θα γελάω και θα κλαίω μαζί σου. Θα σε αγαπάω πάντα και στα καλά και στα καλά, στα άσχημα και στα δύσκολα, στα εύκολα και στα. Ό,τι και να γίνει θα είμαι δίπλα σου, θα σου δίνω το χέρι μου, να κρατάς, έτσι να σου δίνω τη ζωή μου.